var det förra året som de sa att det var bästa dagen i mitt liv. Och då har vi lyckats lite grann. Jag tror under de här 25 åren, jag tror faktiskt aldrig att vi har varit osams. Jag tror inte det. Jag hade ju KTH och Chalmers att välja på, men jag tyckte att Göteborg var en trevligare stad. Jag började på Chalmers 71 på maskin och sen har jag inte kommit därifrån. Kanske lika bra att jag säger det direkt. Plugga kanske inte är så mycket bra, någonting som ligger mig långt fram i munnen, hur det vad det heter. Jag gick 3 decennier. Jag började 69 och sen så tog jag examen i januari 80. Och det har jag inte ångrat ett ögonblick att jag valde Chalmers. Det var Teknologföreningen, CS och medlemskapet där som förde oss samman. Vi har inte träffats på flera år. Och så ringer han till mig och frågar, jag kommer på en sak, kan vi inte äta lunch? Ja, det var pizzerian där borta på gatan här. Sen träffades vi har ju barn ungefär i samma åldrar. Så då hade jag varit med i Snilleblixtarna. Och det är en förening som vill få barn att bli lite mer kreativa. Så att hitta på någon lösning på ett vardagsproblem helt enkelt. Och så snackade jag med Lars-Agnar om det där och sa men det vore ju någonting. Vi hittade snor där med rädda ägget, eller de kallar det för äggafallet. Då tror jag det är många som har använt det här. Chalmers hade ingen som helst inriktning mot 50-klassare. Så när vi körde igång det där så fick vi hjälp av nuvarande vice rektorn Blennow, Jörgen, som var chef för Kopparbunken där borta. Han lyckades släppa in alla barnen där och det började ju med att vi kontaktade de 50-klassarna som var runt här. Så efter ett par år så var vi uppe i över 1000 stycken barn. Ja, det är bara att göra en konstruktion som man då släpper från 15 meter och den ska hålla. Men sen finns det ju olika kriterier. Det tekniska, då ska det alltså sticka ut. Men så har man det som är mycket svårare, det är det vackraste, mest spektakulära eller något sånt där. Det är ju alltid flygande hönor och sånt där och de kan bli väldigt fina ibland. Och då var det rädda ägget som gällde då. Och det blev ju en pyramidalsuccé. Och då kom vi på sen... Upplev teknik då som finns idag. Det är borta med ett antal montrar där barnen ska testa vad teknik är och få det förklarat för sig. Det mest negativa jag fått det var väl att det var skojigast att åka spårvagn. Sen var det här var bättre än julafton. Och var det förra året som de sa att det var bästa dagen i mitt liv. Och då har vi lyckats lite grann. Men vitsen är ju att få dem att känna att dels att Chalmers finns och att det är ganska skoj där ändå. Och att har vi inte implanterat det i den här rollen 50-klassare så att påverka dem i 9:an sen då är de redan inställda att Chalmers är kanske för svårt om de nu känner till det. Va? Så det får in den positiva känslan hos dem. Konceptet tror jag kan leva nästan hur länge som helst. För det är så handgripligt enkelt och busigt, barnsligt, kul. Jag var kopiöst engagerad i det studentikosa. Jag fick ett extremt kontaktnät. Nej, men, och det är de som ligger till grund för de 28 stycken som jobbar på den 5:e och de som 27 som jobbar den 6 november. Och det är det. Och det är ju, de tycker att det här är riktigt basalt genomkul. De har alla ett förflutet i detta. Att de har varit engagerade i något vid sidan av. De har en känsla för det breda Chalmers. Jag tror under de här 25 åren, jag tror faktiskt aldrig att vi har varit osams. Jag tror inte det. Vi kan säga att det har fungerat bra för jag är bulldosen och Panne han liksom håller igen. Va? Så att, och han är strukturerad. Om man är kamrer så är jag direktören även där. Va? Och nu sitter vi här och ska få medalj. Hur känns det? Ja, surrealistiskt. Jag menar, här har du en gubbe som gick 3 decennier
Hade min mamma levat som hon trodde jag knappt att jag skulle få ett jobb. Och sen sitta här och få den största utmärkelsen så att säga från Chalmers tekniska högskola. Ja, det känns som förkrossande stolt. Det är inte så många som får den så att säga och har väl gjort större insatser än vi, men vi hoppas om det här fortsätter så är det ju något som verkligen har gjort avtryck. Ja, det har det gjort. Och det är kul. Ja, så då kan vi bli ihågkomna på något sätt. Ja, ser du. Vi får det säkert stå någonstans där. 2025. Vad är det för två gubbar där nu? Nu vinkar vi så här.